kommer skifta tema och nu ska vi prata om det här med att bygga hus. Och jag har med mig två stycken nya gäster i studion som jag kommer presentera närmare alldeles strax. Jag tänkte börja med dig, Mattias. Kring det här med att bygga hus så är det ju en ganska stor process från första till sista steget. Bland annat då med bygglovshandlingar och timelinen i de olika stegen. Jag tänker att du för tittarna ska få berätta lite kort om hur det ser ut och vad som gäller kring det. Absolut. Det finns ju massa olika vägar att gå här. Och det börjar ju som vanligt med att man går i tankarna och ska bygga sitt bostad eller sitt drömhus eller vad det kan vara. Och så är ju platsen det första. Och här finns ju antingen så har man hittat en plats på en stor fastighet. Det kan vara en släktings, det kan vara egentligen vart som helst. Där man har hittat en ruta i marken när man här vill jag bo. Och då börjar en liten förprocess, för det här är den längsta vägen. Det är steg ett, då måste man pröva den här platsen. Då får man söka hos kommunen ett förhandsbesked. Då blir det en lämplighetsprövning kan man säga på den här. Det är en tomt som inte finns, det är så den skapas. Och då prövar man så här, är det här en lämplig bostadsplats? Det kan vara fornminnen i närheten och allt möjligt sånt där som får utredas. Och säga att ja, här, det här går bra. Och då får man ett positivt förhandsbesked. Och då kan man, nästa steg där då, det är att söka bygglov för ett hus. De två andra alternativen, då är tomter som är färdigstyckade. Det är det som är när det finns en detaljplan klar. Ja, på den ena finns det en detaljplan klar. Och på den andra, det är fortfarande den största delen i vårt land är oplanerad mark egentligen. Och där är generella bestämmelser, lite friare bestämmelser. Och sen har vi då detaljplanerade, då är det områden med större grupperade bebyggelser. Så måste ta hänsyn till varandra, terrängen, närhet till samhälle och så vidare. Då. Så att, då finns det väldigt noggranna bestämmelser om hur stor du får bygga, hur högt du får bygga och färgsättning. Och det kan vara en mängd olika bestämmelser som styr detta. Men då har man, när man har kommit dit, då har man, om man har gjort rätt, tagit god tid på sig och planera det här huset då som passar på den här platsen. Och det här tar tid. Det tar mycket längre tid om det ska bli bra än vad man vill. Man har kommit på den idén så vill man att det ska gå fort. Mm. Men här bör det, min rekommendation är att ta tid på er här. Och vad tänker tid? Tid är ju relativt. Vad ska man ha med sig i tidsprocessen därifrån i det? Ja, finger önskar jag så hade jag sagt mellan ett halvår och ett år. Där du i lugn och ro kan liksom börja tänka igenom så här, här ska vi bo nu i 20, 30, 40, 50 år kanske. Det är ofta som man, just när man bygger sitt hus. Och då ska det liksom bli rätt och riktigt och bra från början. Bra planerat, vi ska trivas länge och vi ska kunna utveckla det kanske. Kan vi utveckla våra intressen på sikt och massa såna här saker. Så det ska ta tid, för man, när du har kommit ett steg på vägen, då formar sig nya tankar och ser man, nu ska vi ha det så här. Och när man kommer dit, det är först då du ser steg två. Så husbygget är ingenting för impulsiva människor som vill att det ska gå fort i alla fall. Går det fort så blir det dessvärre ofta fel. Ja. Och rätta till fel blir ofta väldigt dyrt och då får man gå till banken igen. Och det är alltid tråkigt att gå dit en andra gång, ibland en tredje gång. Men om man säger när vi har fått det där förhandsbeskedet och det är klart, alltså då är nästa steg i bygglov. Ja. Mm. När du väl har kommit fram till och du har slutat ändra det i 3 veckor, säger jag, 3 till 4 veckor, planerna står kvar, då är det dags att söka bygglov. Är det krångligt att få igenom bygglov? Eller är det Nej, vanligtvis absolut inte. Det lättaste är ju när det finns en detaljplan. Då finns det regler att rättas efter. Men likväl så finns det massa utmaningar för att det är folk runt omkring sig, man har mycket att ta hänsyn till. Det är faktiskt så att de flesta vill tänja, det ligger i vår natur tror jag. Vi vill tänja på gränserna, gärna lite grann utanför gränserna. Mm. Och när man gör det så blir andra påverkade och då kan det vara så att det är ett bygglovsärende av grannarna är inte riktigt alls på samma spår till exempel om de får bli tillfrågade så att säga om någonting sticker lite utanför. Och det här är en sån sak så, som förlänger bygglovsprocessen. Då kanske man får ta hänsyn lite till det här, man får ändra och tweaka lite, får man tillbaka på ritbordet.
Och ska du in i bygglovsprocessen igen som ska ta 10 veckor, men behöver vi ändra så stoppar klockan tills dess att vi har ändrat färdigt och allting blir komplett. Så nu hör att det här kan ta tid. Kan ta tid. Man ska budgetera med tid för att inte... Och det är klart att det är också mycket pengar som det ligger i oftast i det. Och då gäller det ju att göra stegen rätt och ta hjälp av experter som kan detta bra. Precis. Vi har också med oss Björn i studion här. Björn Lista, som senast kanske du såg honom på 7:30 hos mig. Stämmer bra. Och där, du segrar ju i det programmet. Ja. Så att du är en hejare på att laga mat. Du fick 26 poäng i, tror jag att det var. Kan nog stämma. Men det är ju inte det du gör till vardags, utan då har du flera års erfarenhet som snickare och du är också delägare på Västerbygg AB. Mm, stämmer. Och det är därför du är här ikväll, även att du är fantastisk på att laga mat, så har du en expert härifrån verkligheten. Och det som Mattias lite grann är inne på med processen och planen, hur viktigt, för det är väl du som sen får lite ritningar från kund och ska, när huset väl ska dit. Alltså, hur viktigt är det att det finns en tydlig plan? Det är ju jätteviktigt, är det. Har du ingen plan så blir det otroligt svårt att bygga, blir det ju. Och som Mattias är inne på, att man avsätter bra med tid för att göra ett bra underlag för oss, som man säger, som vi kan sen kalkylera på. Det underlättar ju avsevärt, för det är ju otroligt svårt att räkna på någonting. För det finns ju det andra objektet, är ju inte rena likt, om man säger så. Så att det blir ju, alla är ju olika, alla projekt. Mm. Och har man tid att göra bra underlag så underlättar det ju väldigt mycket för oss. Mm. Gör det. Om man också tänker att det är en sak, det blir bygglov, huset kommer, det ritningar på det. Och sen har du en interiör i det, där det ska byggas olika rum och olika sätt och sådär. Mm. Hur ser det ut normalt hos kunderna? Har de med sig hela tänket, eller blir det väldigt mycket en dialog mellan er och att ni får vara med i den processen också i det? Det är väldigt olika. En del kunder har ju tagit sig väldigt mycket tid för det och gjort kanske tagit ritningen och gjort rumsbeskrivning. Mm. Satt en siffra på olika rum. Det är ett väldigt bra tips som jag kan ge, att man gör, att man sätter en siffra på varje rum och så skriver man kanske ett Word-dokument eller någonting till det. Mm. Och så där vill man ha, vilket golv man vill ha, vad man vill ha på väggarna, tak och så vidare. Ju mer underlag vi får, ju närmare och bättre kommer ju prisbilden och blir det vi kan ge i slutändan. Då. Mm. Vi har också med oss Fredrik Karnström, och du är ju vårt vittne från verkligheten här. Just i detta nu så håller du på att bygga ditt egna drömhus i Bullaren. Och du har ju en färsk erfarenhet av säkert både det Mattias och Björn har pratat om här också, med de olika processerna. Och det är så att du har varit ledig nu under ett år för att bygga huset. Kan du berätta lite grann om Ja, jag har haft god hjälp av andra också givetvis. Min bror har varit med, och min far och många därtill. Väldigt många därtill är det. Men som varit med hjälp framförallt. Ja, lite byggherre för ditt egna hus på något vis. Ja. Jo, det är givetvis. Men nej, vi har valt att gjort så i alla fall. Mm. Jag har själv varit inne i branschen också ett tag. Eller i flera år, fast inte som snickare. Men ja, det har fungerat. Och tycker nog att det har löpt på ganska bra. Det har passat ganska bra i den här coronan också, i och med att det har inte varit så mycket annat som har hänt, och man har inte... Har inte missat så mycket annat i livet. Det känns inte så. Nej. Så det känns som ett ganska optimalt år att hålla på. Från den processen som Mattias har pratat om, från det här med förhandsbesked och allt, hur har din tidslinje, eller eran tidslinje, sett ut? Hur lång tid har det tagit till där ni är idag? Den är nog ungefär 4 år tillbaka i tiden. 4 år tillbaka i tiden. Från att vi började tänka och började förhandsbesked och ritat. Och så vågar man inte riktigt rita före man har sökt förhandsbeskedet. För man vet ju inte om man får ett ja eller nej. Och där vågar man inte lägga ner för mycket pengar på en arkitekt som ritar upp massa detaljer och grejer. Så det, då vågar man inte börja rita förrän förhandsbeskedet har kommit. Och sen så får man rita oss... Söka avstyckning och ska man fila på den här ritningen många gånger innan man är nöjd. Mm. Om man nu blir nöjd någon gång. Men till slut har det ändrats så mycket under resans gång då? Ja, väldigt mycket. Väldigt mycket. Mm. Men till slut får man bara bestämma sig och skicka in bygglovet. Och det är ganska skönt när det är gjort. Mm. En milstolpe. Det är det. Så det tar tid. Väldigt lång tid tar allting. Och så vågar man inte gå händelserna i förväg heller, för man vill liksom
få beta av en och en sak. Och veckorna går. Och, ja. Tiden flyter. Mm, verkligen. Om du tittar tillbaka på det här att du har tagit ledigt nu för att göra det här som det projektet som är, känns det liksom att det är hiss eller diss i det? Så ångrar du det eller känns det som att det känns kanon? Nej, det känns nog egentligen kanon gör det. Jag tror det är mer kanon än vad jag trodde det skulle bli i alla fall. Man har fått vara med hela vägen i processen och sett det växa fram. Det är ju ganska roligt att få med i den på det sättet. Men ja, jag vet inte om jag tyckte att det var så mycket hiss om det hade varit ett vanligt år. Ett vanligt, nej. Nej. Det kanske var jätteskönt att ni hade det projektet nu när det har sett ut som du har gjort här sen ett drygt år tillbaka också. Att någonting att sätta händerna i och när det inte finns mycket annat som man, att du ska vara på hemmaplan, och det visar ju också de siffrorna som Skatteverket kommer med rotavdragen och också hur marknaden ser ut, den knallhårda marknaden utifrån det. Så att ja. Nej, men nu skulle man behöva komma ut och börja jobba med och träffa folk igen, tror jag, för ja, det känns som att man har blivit en liten eremit. Du Björn, vi var inne och pratade om det också, du och jag, inför idag. Vad utmaningar som du kan se i de tiderna som vi har nu. Och att det handlar ju också om att ha lite kanske tålamod och att det priserna går upp lite grann på vissa saker. Du får ha lite is i magen med att det kan ta tid, vissa saker kan ta slut. Alltså, hur ser din vardag ut där utifrån det perspektivet? Vi har ju känt av det mycket nu de sista 2 månaderna, kan man säga, att det har börjat mer och mer. Det som är, jag vet inte mycket som har gått ut till allmänheten egentligen om de här grejerna, men just byggmaterial har ju gått upp väsentligt i pris till att börja med, och det ska stiga ännu mer. Material börjar ta slut. Och det kommer ta slut ännu mer, gör det. Underentreprenörer börjar varna vissa saker. Tar väldigt lång tid att få fram. Så det spontanbygg, det tror jag blir svårt framöver faktiskt. Utan mer och mer tillbaka till att planera. Ännu mer tillbaka till den planeringen som du är inne på. Ja, men det är så, jag kan inte komma ihåg att jag har upplevt att det har varit så här någon gång tidigare. Och det har skett så snabbt. Det har liksom, vecka för vecka hör man ju att, jag menar, plast är ju väldigt i fokus. Allt från cellplast, där vi börjar, ju grunden till våra moderna hus egentligen. Plaströr, alla installationer och så här, de letar med ljus och lykta nu efter nya kanaler och få byggnadsmaterial. Det är, varje för vecka så är det nya grejer som tar slut på hyllan helt enkelt. Och man får hitta kreativa alternativ och bygga lite grann på andra sätt. Hur har det sett ut för er då? Har ni drabbats, Fredrik, av det i ert bygge? Nej, det har varit helt okej faktiskt. Mycket mer okej än vad vi kunde förvänta oss. Men det är nu på slutet lite grann kring beställning och köp av vitvaror. Och så flaggar de lite grann för kakel och klinker som väldigt mycket kom från Italien. Men det var inte så farligt. Så det mesta har kommit i tid. För er. Ja. Hur ser tidsplanen ut? Inflyttning och så, hur är det? Ja, vågar inte riktigt. Det vågar inte säga. Det, men vi hoppas väl på en besiktning inom en till två månader. Ja, inte år i alla fall. Nej, månader. Ja. Någon gång i juni förhoppningsvis ska vi försöka få till. Den känslan måste ju bli helt fantastisk för det. Mycket. Mycket skönt ska det bli. Linnea, jag tänker att jag ska ta in dig här också i samtalet. För du sitter med en iPad i knät. Ja, precis. Och har koll på kommentarer på Facebook. Om det har kommit in några frågor utifrån det här temat med att bygga hus. Vi har fått en fråga, jag kanske inte på temat bygga, men på temat bolån till mig. Och jag tänker att jag ska försöka svara lite snabbt på den. Ja. Då är det någon som undrar, jag tänker om man har köpt ett hus för 3,5 miljoner men som idag är värt 4,5 miljoner. Hur mycket behöver jag amortera? Är det 2% som gäller ner till 70%? Ja, det här med amorteringskravet, det är ju en vetenskap för sig. Det är nästan så vi skulle kunna ha ett eget avsnitt för det. Men som svar på den frågan så är det ju så här att vi har ett amorteringskrav som trädde i kraft 2016. Så om du inte har lånat pengar sedan 2016, då finns det inget sånt amorteringsgrundande värde fastställt, och då kan man utgå från det värdet som är idag. Har man däremot låst ett amorteringsgrundande värde någon gång sedan 2016, då är det värdet som man utgår ifrån, och det är låst i 5 år.
Jag hoppas att det var ett svar. Det är lite krångligt det här, men ja. Och annars är det bara att de hör av sig till er, så hjälper ni självklart till att förklara de delarna. Självklart. Ytterligare en fråga som finns i flödet. Precis. En fråga till Björn, tror jag. Hur mycket kostar det att bygga ett hus? Kan man räkna med ett minimibelopp? Det var lätt. Ja, det var lätt. Ja. Nej, det kan man nog inte göra. Det är ju vad det kostar. Det beror på vad tomt det kostar. Där har du steg nummer ett. Mm. Sen kan man ju välja om man vill bygga kanske lite mer med billigare materialval, om man säger. Det finns ju en miljon olika materialval, gör du. Och prisklasser därefter också. Så man kan få fram ett ganska bra pris, kan man få. Absolut. Men minimum är ju, ja, det är ju jättesvårt att svara på. Kan man räkna med, vi brukar prata på banken lite om att man kan räkna liksom ett kvadratmeterpris som brukar kunna vara rimligt. Mm. Någonstans 20-25 000 per kvadrat. Är det liksom rimligt, tycker du? Ja, nu vet jag inte riktigt efter alla höjningar som har blivit. Då. Nej, just det. Så det vet jag inte om banken har räknat med. Nej, nej, precis. Där. Men det är ju det man har varit innan. Mm. Att man är för ett standardhus, kan man säga att man är där. I de termerna. Mm. Och sen beroende på materialval så stiger det. Det är väldigt svårt att komma under de pengarna. Mm. Är det. Men någonstans där, tror jag. Mm. Då är man nära. Ja. Och du får fortsatt gärna ställa frågor. Du skriver frågor i kommentarsfältet här på Facebook-sidan. Det går även bra att skriva på Messenger. Så ha Linnea koll på vad som kommer in för frågor. Och är det många, så vi ska göra vårt yttersta för att du ska få svar på de frågorna som kommer in där. Men skriv gärna. En annan sak som i ropet, jag vet, det kanske är, men det är det här med attefallshus. Jag har ju hört att det är käckt att bara sätta upp. Det är bara att bygga. Det är bara att bygga, ja. Behöver du inte ens bygglov? Nej, och det ska du få utveckla lite. För det är också en del frågor som du möter på och som det skrivs en del om. Så attefallshus, vad gäller? Mm. Ja, det är nog den mest frekventa frågan, tror jag, som jag får. Det kommer in flera gånger varje vecka. Så jag tänker, handlar det om att du ska ha släkten på tomten nu framöver, för att nu ska alla vara hemma och då kan man inte kanske bo i samma hus och då behöver du ha något extra boende eller sådär? Ja, men det är lite grann där det kommer ifrån i alla fall, att det har ju saknats mycket, det här första boendet, om man säger så. Det är när du ska ut, när du är ute i fågelbot. Mm. Och hyresmarknaden har varit, det är svårt att hitta hyresbostäder. Det har varit en brist på jättemånga ställen och det är ganska dyrt. Så att för att komma ur och få sin första bostad, så kan man inte ta en tvåa för, jag vet inte vad, 10 000 i månaden eller någonting sånt där, utan då är detta ett väldigt bra första steg, så var tanken. Och då skulle det vara enkelt och enklare bestämmelser, inte så krångligt, det skulle gå snabbt och så vidare då. Och tanken är, och det är verkligen ett jättebra koncept. Men det är inte så lätt, för jag kommer ihåg, och vi kommer väl aldrig ihåg löpsedlarna där det stod att Attefall, bygg 25 kvadrat som det var på den tiden, utan bygglov. Och gubbarna sprang ut i jublar, köpte sin hammare, en låda spik och började snickra och bygga. Och sen kom det surt efteråt att det var ju inte riktigt så, utan då fick de ta en kofot och så fick de bryta ner det istället. I vissa fall, ja. För bygglovsbefriat är ju, visst, man behöver inget bygglov, men du behöver söka om en bygglovsbefriad åtgärd. Så det enda som skiljer här egentligen, om vi ska vara riktigt ärliga, det är rubriken på blanketten. Mm. För underlaget är det samma. Det finns ändå en styrning på detta. Det finns regler att följa och det ska, kommunerna vill följa upp detta väldigt tydligt. Så att nej på det. Man får inte bara bygga, utan det ska anmälas korrekt. Och det kanske också är så att det är lite mer under lupp nu också då, att du är lite mer bevakning på den och då att inte riska någonting i onödan där. Men det är väldigt, väldigt, väldigt fina och generösa regler för vad man får göra idag. Det har ökat lite grann. Det har gått från 25 till 30 kvadratmeter. Om du har en normal tomt, så att säga, vi pratar småhus, en och två bostadshus. Det är då den här regeln gäller. Då får du bygga 30 kvadratmeter fristående som en
Det kan numera så får man ha det, så kan man göra nästan vad man vill. Det kan vara ett garage, det kan vara en litet gym, det kan vara en liten gäststuga. Det är ganska fritt nu enligt de senaste attefallsreglerna. Men du måste förhålla dig på avstånd till grannen som utgångsläge. Men här kommer lättnaden att din granne får lov att medge att du får bygga närmare honom. Så där, om han skriver på och ni skakar tass och så vidare, då, så är det möjligt. Så det är väldigt mycket förenklare. Så att egentligen har du alla de här grejerna klara, så vet du att du får ett ja. Det är väldigt bra med attefall. Mm. Så där har du just den fristående delen. Men utanpå detta, så ytterligare en attefallsregel som många inte känner till, det är att du får lov, vad jag ska nämna också, för det fristående. Om ni har talat om konceptet prickad mark, det är, ja. Där får vi, ja, det vet vi, där får man inte bygga. Men det gäller inte för attefall. Så även om den här marken är prickad, så får du lov att bygga attefall där. Förutsatt att du är överens med grannen och avståndet där. Och detsamma gäller på om du har en villa och du har en byggrätt enligt din planbestämmelse. Du får bara bygga 150 kvadratmeter. Det har du gjort. Där är det stopp. Då finns det en attefallsregel till som säger att du får bygga ut 15 kvadratmeter på ditt hus till. Och den får också ligga på prickad mark. Så att det är ganska generösa regler. Och det är återigen så att det är, vet du bara att det är, du inte kommer för nära grannen och så vidare, så får du ett ja. Så att det, du har 15 kvadratmeter som du kan göra ditt hus större. Du har 30 kvadratmeter du kan bygga fristående. Ofta har du en rätt att bygga ytterligare ett komplementhus till din villa i din plan, så att det, du, okay. Du hörde, det kan bli ganska många kåkar, ja. På fastigheten om du har, du har lite att röra sig om. Behandlingstiden på det här är ungefär samma, eller? Nej. Det är också lättare. Så att det, när det kommer till det, så är det de här 10 veckorna som säger ett bygglov ska klaras av på, ja. Som ofta blir lite längre då, för det kan vara någonting man behöver rätta till och så vidare. Men det är motsvarande 4 veckor då för ett attefallsärende. Så det är också regler som har kommit ganska så nyss som har talat om hur lång tid det ska ta. Sen finns det speciella och krångliga fall och då får det helt enkelt lov att ta längre tid. Men 4 veckor för attefall. Så att det är en ganska snabb och enkel process. Det är ett väldigt bra och generöst koncept. Snabb process, och ändå när jag sitter och lyssnar så känns det som att hjälp, det är väldigt, väldigt mycket att hålla ordning på. Ja, men det är det. Och Björn, utifrån din snickare erfarenhet, får du mycket frågor om det här med attefallshus också, eller hur ser det ut? Vi har väldigt mycket förfrågningar med attefallshus och bygger väldigt många varje år också, gör vi. Attefalls, det är ju på tapeten väldigt mycket, framförallt där vi bor, tror jag. Mm. Så det är väldigt populärt att ha det. Hyr ut under sommaren och... Lite sånt. Barnen blir äldre. Mm. Det får inte plats i huset längre. Barnen får barn i sin tur och barnbarn kommer. Och då är det väldigt smidigt att ha en attefallsstuga. För det är ju som att bygga ett litet hus. Allt är ju där. Mm. Du har ett badrum, du har ett litet kök oftast, ett sovloft kanske. Och de här sista 5 kvadraten som lades till från 25 till 30. Det skapar väldigt mycket, eller många nya möjligheter. Du kan verkligen göra ett skäligt boende. Liksom. Och vara välkomna, de 5 kvadraten i alla fall. Ja, var väldigt välkomna. Det behövs. Ja. Mm. Var trångt innan, nu blir det bra. Jag kommer återkomma också till Fredrik, till dig. Du ska få ge tittarna dina absolut bästa tips när du ska bygga hus. Men Linnea, jag skulle vilja fråga dig också utifrån Sparbanken Tanum. Det här med att bygga, vi kommer också komma in på ett tips där kring just med kalkyl och hur du räknar. Men om du ska bygga ett hus och så märker du att pengarna tar slut, liksom, hur går banken in i den diskussionen med kunderna inför en byggnation? Mm. Hur resonerar ni med kunden där? Ja, nej, men det gör vi ju väldigt tidigt. Så tar vi ju upp den frågan. Vad händer om det blir dyrare? Och det blir det ju nästan alltid, i 99 fall av 100 skulle jag säga. Och då är det jätteviktigt att det finns en plan för det. Så, att man har goda marginaler i sin byggkostnadskalkyl där man tar höjd för oförutsedda kostnader eller att saker och ting blir dyrare. Och att man kanske har en liten extra buffert så man kan putta in mer pengar om det behövs. Mm. Så det är jätteviktigt. Det är tipset från Linnea från Sparbanken Tanum, att en buffert och återigen koppla tillbaka till det här med att ha en plan och se över hela processen och ta hjälp av de experterna som finns på områdena så att du kan slippa och
Gå på en och annan mina, för det gör du ju säkert under en sån byggprocess. Så Fredrik, det har ni säkert gjort också. Och det är därför du har lite tips till tittarna som du vill skicka med. Och bland annat så har vi just det där som vi var inne på, att räkna med att allting blir dyrare än vad man tänker sig. Ja, det blir det. Det trillar in småräkningar hela tiden som blir extra med, ja, till exempel det, om man ska sålla på någon vägg eller ja, saker som man inte har räknat på, det blir väldigt mycket pengar fort i allting. Mm. Så har man glömt att räkna med, ja, jag tror vi glömde räkna med att vi ska ha ett innertak på undervåningen i budgeten. Den försvann. Ja, det kan vara bra. Bara tjup, så, eller ja, så små saker, det var ju klantigt av mig, men det uppkommer ju oförutsedda saker också hela tiden som man bara får svälja och gå vidare och betala. Men nu är du ju i branschen kanske lite grann och så där också, men har ni haft hjälp att göra kalkylen av någon, eller har ni själva suttit? Eller? Jag har väl suttit och filat på en lite själva, med, framförallt min bror. Mm. Vi har gått igenom egentligen från botten upp till huset och så försökt att spesa upp allting. Om man säger för det som ska till bygge. Mm. Så som något byggföretag. Eller inte byggföretag, men bygghandlare om man säger så. Och så kollar runt lite grann för att jämföra offerter givetvis. Och försökt att suttit och fila på allt som ska in. Men mycket schabloner. Alltså vad kostar det att måla och tapetsera ett rum? Och så har vi ringt en målare och kollat ungefär det. Då kan du välja lite grann vad du vill i tapetväg och då får du mer färg på det priset. Och så. Mm. Mycket schabloner är det, men ja. Och ditt andra tips i kvällen är att anlita folk eller hantverkare som du har bra referens på. Ja, men det tror jag på. Ta hjälp av folk som antingen känner eller har som kompisar som kan liksom ge goda referenser på någon. Och då behöver man, tror jag, inte masa så mycket. Om det är mindre jobb, alltså typ som om du ska in en golvläggare eller någonting, eller någonting i alla fall, så att då kan man kanske slippa masa med massa offerter, utan de kan få komma dit och bara göra jobbet och så köra det på löpande. Mm. För det tycker jag är svårt också. Ska du ha fast eller löpande och vad blir bäst i slutändan för det tar ju mycket tid. Samma som rörlig och fast boränta lite. Det tar ju rätt mycket ork att sitta också med och ta in offerter och kolla runt och liksom, kanske bättre att välja ut några och så hör lite grann vad tycker ni om de här, om man vet någon som känner någon och så får man kanske bestämma sig för någon och så kör man på det och så får man vara nöjd. Mm. Så referens på hantverkare. Och sen tips nummer tre, det är att ha en god och tydlig dialog med kommunen. Ja, men det tror jag ändå hela tiden. Ring och fråga hellre än att hoppas på att de kommer till komde. Ja, men om man ska ändra något eller du ska kanske flytta, kanske vrida lite på huset eller till exempel någonting. Eller du vill ändra någon takvinkel. Eller, så man ringer hela tiden och liksom är tydlig med vad man vill göra. Och gällande vi som har eget avlopp till exempel, att man försöker ändå prata med dem vad de vill att man ska ha. Det kan de ofta inte svara på, men ja, hela tiden försöker jag vara tydlig, tror jag. Mm. Med de här delarna som man nämnde här, de är väldigt viktiga att kommunicera med kommunen. Jag menar det är precis, alltså, men de kan fortfarande ge ett svar förrän du lämnar in ansökan om vilken typ av avloppsanläggning du ska ha, men man får ändå försöka fiska lite med dem för att se. Mm. God relation med kommunen. Ja, jag tror på det. Det är inte det att det är lättare att bli förlåten än tillåten. Den har ni inte kört på riktigt då. Ibland har vi kört lite på den. Och jag lite erfarenhet från det. Ja. Så det man kan köra på den ofta, men det kommer surt igen. Ja, det är det, va? Du skjuter själv i foten kanske på något sätt. Ja. Ja. Vi har också tips nummer fyra som är att tänk på att det är begränsat utbud och långa leveranstider. Och det har vi varit lite grann inne på här förut också. Precis. Så att nej, det är väl inte mycket mer än så, utan det är ju vissa material tar tid och kanske inte ens går att få tag i. Man tänker om. Det är lite jobbigt om du står där och så får du inte tag på det. Och så återigen planering och ha det med sig. Mm. Men det är svårt att veta. Alltså, det är svårt att veta vad som ska ta slut också. Liksom. Ja, precis. Och de här tiderna som vi lever i nu, det har vi ju aldrig varit i. Så vi har ju ingen aning om att situationen har ju aldrig funnits innan. Så det blir ju konstigt. Nej, den är extremt speciell. Ja, otroligt. Ändras hela tiden. Men det är som du sa, man får tänka om och kanske ta lite en annan väg. Och ja,
navigera runt. Och, och just att man inte vet hur lång tid det tar innan det kanske är till det normala igen heller. Nej. Det är ju det som ingen kan svara på. Nej. Riktigt. Det, nej, vi får se. Mm. Sen har vi kvällens femte tips från dig, Fredrik. Det är boka upp entreprenörer i god tid vad gäller exempelvis badrum, tvättstuga och andra yrkesgrupper. Ja, det tror jag är viktigt. De här som ska in på slutet med kakel och klinker. Och vi ska ha in en murare till en Visby som vi ska. Och vi ringde runt lite grann och så tog, ja, hörde med folk vilka som de tipsade om. Och den första vi ringde till, han hade tid först i december, det är hösten. Och vi ringde i, ja, i januari. Så ja, men det har löst sig. Men liksom, det, tänk på sånt tidigt på de där som ska in på slutet. De blir lätt bortglömda. Ja. Och ditt sista tips för kvällen är bjud entreprenörer på mycket bulle och kaka. Ja, det tror jag du tycker om, Björn. Det gillar vi. Ja. Nej, det är, arbetslusten ökar markant. Och så har du 15% upp. Ja, det tror jag minst. Ja. Ja. Och nu om du får vänta på lite grejer och sådär så kan det bli ännu mer fika. Och så. Ja, mer tid. Ja. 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 Ta mer tid. Ta mer tid, ja. Vi ska se också... Får jag lov att flika in ett tips? Ja, det får du. Det får du. Någonting jag tänkte på det förut. Som, oavsett hur man bygger och med vem man bygger och så vidare. Så ett jättetips, det är handlingar. Liksom, när man gör, man kommer alltid att ändra sig. Någonting kommer att ändra sig. Mm. Vi tar en glas vin på fredag kväll och kommer på att det här måste vi bara ha. Och så det här ska vi ringa snickaren om. Och så... ivrig som man är så ringer man, snickaren står på taket på västkusten, blåser 20 sekundmeter och så vi har ändrat oss på det kaklet i badrummet, vi tar det där istället, så det ordnar ni, va? Och så, ja visst gör vi det. Säkerställ. Ja, så enkelt. Skicka ett mejl, se bara till så att få ner det på en ritning eller någonting, se till så att det liksom kommer ner, att när byggmästaren kommer hem och så ligger det här bekräftandet i ett mejl som man kan skriva ut, sätta det till handlingarna och, eller kommunicera det till vem det nu, om det är kakelsättaren eller rörläggaren, de här tilläggsgrejerna, då kommer det liksom inte mellan, det faller mellan stolarna. Det är så vanligt, för man är så här, ja men jag sa ju det, när sa du det? Och så sitter fel kakel på väggen eller vad det nu kan vara. Så vad det är så enkelt, dokumentera ner, skriv så att det blir tydligt på. Ja, men den skriver under på. Ja, jag tänker mig det, för det oftast har man inte ett projekt igång utan man kanske har ett gäng projekt igång. Mm. Och det är väldigt lätt att falla mellan stolarna, så mail är ju underbart. Mm. Tydlig kommunikation är viktigt i det.